Hej allesammans och välkommen till en av årets mest efterfrågade och tjatade adventskalendrar. Det här är Glossybox adventskalender 2020 och herregud, när jag säger att jag har fått hundratals personliga meddelanden, kommentarer, alltså jag skojar inte, jag har fått så mycket frågor om det här. Det här är Glossybox extremt vackra adventskalender. Det här måste ju vara i topp 3 i alla fall, estetiskt vackra kalendrar. Jag tror inte att den här kalendern är slutsåld än faktiskt, så jag kommer lämna reklamlänken redan för om ni är sugna på att handla den. Det betyder jättemycket för mig att ni stöttar mig genom att öppna eller köpa den här via reklamlänken om ni ändå vill handla den. Glöm inte bort att prenumerera också jättegärna, då blir jag så glad. Jag har öppnat ungefär, ge och ta några stycken, 45 stycken adventskalendrar. Fler kommer, ganska många fler faktiskt. Men idag är det här som är stjärnan i showen. Den är så tung, den är jättebred, så någonting stort måste vara här i. Men den är verkligen så himla fin. Jag ska se om jag kan lura tillbaka de här. Så här ser det alltså ut. Det är alltså lådor helt enkelt med olika sån här. Jag tror också kanske att det är lager, eller? Nej, det är en i varje då, så man får helt enkelt dra ut dem lite emellanåt. Fyra är den minsta där i. Vi ska väl helt enkelt börja med den här stackars busen, jag ska inte tjata mer. Jag har pratat om den här så himla mycket. Där är två, då är ettan längst ner då. Givetvis. I lucka nummer ett i Glossybox adventskalender 2020, där är det någonting i botten. 24, det är stor än. Okej, i lucka nummer ett ifrån Glossybox 2020 så är det ifrån Glossybox egna skincare-märke, och det är deras 3-in-1 moisturizer. Jag har inte testat någonting ifrån Glossybox egna märke. När jag pratade med dem angående först kalendern som de tyvärr inte kunde skicka ut till mig, så sa de att de skulle skicka ut hudvården. Jag har inte fått dem. Jag vet inte om de har glömt bort mig eller vad som har hänt, men jag har i alla fall inte fått dem. Det är i alla fall ett märke som jag är väldigt taggad på. Jag hade tänkt att göra en full recension på hela Glossybox hudvård, men vi får se i framtiden helt enkelt då. Kanske köper dem själv då. Det här är i alla fall deras 3-in-1 moisturizer, och det står att den plumpar, primar och protects the skin. Jättespännande, kul att börja med en full size. Och ja, jättekul, den är cruelty free, vegan. Supertrevligt, nu ska vi se, nu plockar inte jag undan för mig här framför mig, så nu har jag ju ingen ställe att ställa grejerna på. Så jävla typiskt mig alltså. Lucka nummer två. Jag är så taggad. Nu ska vi se, jag köpte den här på lanseringsdagen. Och den kom inte först nu idag. Så det finns väl lite mer att önska. Att de kanske berättade innan de började sälja den att det är ett förköp och inte ett vad ska man säga, direkt köp. Men det spelar ingen roll. Nästa lucka är en full size Be Kinder från, ja det är oklart, jag vet inte riktigt vad det här är för något. Positivity Pink, det är ett mood balm. Då är det här säkert ett balm som, jag får väl ta bort den här lilla plasten i alla fall, om jag klarar det, åh nej. Så vi får se hur den ser ut på insidan. Men det här tror jag är ett sånt här balm som ändrar efter pH-värdet eller så i läpparna. Ja, det ser ut som ett sånt. Så det är ett full size även i den, ett läppbalsam alltså, som jag tror som sagt anpassar lite efter färgen på läpparna eller värmen och så. Spännande, älskar full sizer. Är lucka tre här? Nej, jag tyckte att jag såg nummer tre tidigare. 23. Ska jag se här, 4. 3, här var nummer tre. I den här lilla lådan längst upp. I lucka nummer tre så är det ifrån, från Hey Honey så har vi fått deras Take Away the Drama. Det är en peel off mask ifrån Hey Honey, som är en youth boosting honey och koppar peel off mask. Den ska lyfta iväg döda hudceller och orenheter och drama står det. Det kan jag ju behöva i mitt liv, vi behöver plocka bort lite drama. Men jättekul, lite liten storlek kanske, men det här är ju typ bara en användning om man verkligen ska kunna pila bort den tänker jag. Men rolig typ av produkt liksom. Här är lucka nummer 4. I lucka nummer 4. Ifrån Mellow Cosmetics så är det deras Matte Liquid Lip Paint i färgen Auckland. Auckland, nu ska vi åka till Australien. Ska vi se här om jag ska, oj då.
Det var mitt läppstift. Jag skulle ha plockat undan efter mig. Det gör jag alltid innan. Men det är så mycket grejer här. Så. Ooh, beautiful color. En ganska varm, ganska ut. Den här hade matchat fantastiskt bra med min ögonsminkning idag. Väldigt, väldigt fint liquid lipstick. Liquid lipstick är ju ingenting som jag använder på en daglig basis. Eftersom jag har så extremt torra läppar. Men jättekul och älskar att det är full size. Hittills så är 3 av 4 luckor full size, vilket är helt fantastiskt. Det är inte många kalendrar som är så. Och det här är absolut inte en jättedyr kalender. Jag betalade 999 kronor. Så Mellow Cosmetics, I like you, sir. I lucka nummer 5, den har vi här. Oh, från Illa Maska, I love you. Det här är ett av mina favoritmärken, vad är det då? Är det en eyeliner? Oh! Det är deras svarta liquid liner, jag tror inte att jag har testat den. Illa Maska är ju ett av mina absoluta favoritmärken, den här ska jag definitivt ta kvar. Oh, so fancy, super fancy. Jättekul, jag ska inte bryta den än för att det tar lite tid när jag går igenom eyeliners. Men jag älskar Illa Maska. Fantastiskt märke som jag definitivt tycker att ni borde kika in om ni inte redan har gjort det. Jag har testat massor ifrån märket både här på min kanal och på min Instagram. Även det är full size. Så himla roligt verkligen. Alltså, så kul. Lucka nummer 6 har jag här. Den här kalendern börjar lite för bra, hörni. Nu ska vi se här. Oh, it's something big. That's how I like them. Oh! Nej! En full size daily cleanser från Youth Lab. Det här är också ett jättepopulärt, och det här är också full size kan jag tänka mig, jag tror det. Det är i alla fall 100 ml fett stor. Youth Lab är ett extremt populärt ämne bland hudvårdsinfluencers och influencers överlag. Jag ser det här överallt hela tiden, men jag har testat väldigt lite från Youth Lab. Jättekul, och den här är då för normal to dry skin. Men det funkar definitivt om du är oljigare, det kan jag lova. Cleansers gör det. Gud vad roligt, den har milda sulfater då från amino acids, den har olive leaf extract. Oh, det står också att den removes makeup. Det får vi testa. Alltså gud, den här börjar så himla bra. Lite för bra tror jag. Är det som, ibland är det ju tyvärr så här med adventskalendrar. Att det är bra i först så att man blir impad och sen så är det inte så längre. Oh, so fancy. Vi har Michelle och Peach, eller Michelle, jag vet inte hur man säger det riktigt. Deras Flora Number 1 Body Cream. Oh, blommor var det här ja. Blommor kommer lastat, extremt blommig men jättefräsch verkligen. Det är, jag skulle se om jag kunde läsa mig till vad det var för typ av blommor. Men det stod inte. Och så jättebra storlek och jättekul märke med en väldigt som sagt blommig doft men en väldigt fräsch blommig doft skulle jag säga, fast väldigt mycket doft. 8. I lucka nummer 8 så har vi, oh, you did not put some Fenty Beauty in here. Det här är Fenty Beautys full size Matte Marcel matta läppstift i färgen Griselda. Den är mörk. Jag tror att jag har den här. Okej, okay. Jag tror mycket om Glossy Box och jag vet att de brukar vara bra. Men jag trodde inte vi skulle få så här mycket full-size grejer från så här high-end märken. Åh, jävlar vilken vacker färg. Åh, I'm keeping that. Okej, det här är det sjukaste. Så hittills har vi alltså fått, vad var det här, lucka 8. Det är bara en miniprodukt och bodykrämen är inte jättestor men den är ändå stor liksom. I'm just saying. Om du inte vill se hela den här för att du vill köpa den till dig själv, då tycker jag kanske att du ska stanna här och springa och köpa den här, för att jag trodde inte att jag skulle tycka lika bra om den här stackars lilla kalendern som jag precis gör. Shit alltså. 10 är där. Det här var inte smidigt när man skulle öppna hela. Här är lucka nummer 9. Oh, I'm shook. I lucka nummer 9 så är det från MC, eller MK Beauty, deras Highlight Shimmering Whip i Champagne. Jag antar att det är en flytande highlighter. Älskar flytande highlighters. Och den här färgen ser jättefin ut. Lite mörkare än en champagne dock. Men får man se färgen lite grann här. Men väldigt, väldigt fin. Också det är en full size. What the fudge? Let me just tell you, I'm very shocked.
Lucka nummer 10. Vi är inte ens på 10, hörni. Vi är inte ens halvvägs igenom. Här har vi en också full size, tror jag. Vad i hela friden är det här? Det här är från märket Bella Pierre. Deras lip liner i 02. Som ser ut att vara en ganska ljus, inte jätteljus ändå, men ganska rosa liksom läpppenna. Också full size. Så vi har fått ett liquid lipstick, ett läppstift, ett läppbalsam, en läpppenna. Det är mycket smink i den här. Och det trodde inte jag. Jag trodde det skulle vara mer hudvård. Det har det varit de tidigare åren, tycker jag. Nej, det var inte den här jag skulle gå in i. 11 var här kanske. Shit alltså. I'm shook. I lucka nummer 11 så har vi fått ifrån, nu ska vi se här. Vad har vi fått för någonting? Ooh! Det här är i alla fall från Figs and Rouge, eller Rouge, I don't know. Deras Pore Correcting Velvet Touch Smooth Matte Cream. Det är alltså en pore perfecting, alltså en utjämnande primer eller basprodukt. Som också hjälper till att matta ner och perfekta. Det är verkligen en multi. Återfuktar. Blend onto T-zone and over enlarged pore areas with fingertips before applying makeup. Alternatively wear over moisturizer for a nude matte look. Också full size, hörni. Shit vad roligt. Allt som jag testat i för det här märket, alltså Fix and Rouge, är bra. Jag har ett flytande rouge från de som jag älskar, som påminner mig väldigt, väldigt mycket om Glossiers flytande rouge, vad de nu heter. Fantastiskt bra produkt, jag ser jättemycket fram emot att testa den. Shit, alltså, shit, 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 hur många gånger kan man säga shit? 12, 12 is a big one. I'm so excited! Gud, det var ganska många kalendrar sen som jag var så här excited. Okej, det är inte så många dagar sedan Lyko är, men jag öppnar så himla mycket kalendrar nu. Så nu är man ju helt koko i bang bang. Sen har vi fått en badbomb ifrån Bubble Tea. Och det här är Winter Berries. Den här kommer min systerdotter att avguda mig för att få en badbomb. Jättekul mix. Perfekt. 13 var här uppe, såg jag. 13. I lucka nummer 13 så är det något lite mindre. Oh, so fancy. Ifrån märket Avant, som är ett väldigt dyrt och trevligt märke, så är det deras 3-in-1 Hyaluron Filler Collagen Eye Formula. Så det här är en 10 ml, det kan vara en full size till och med, för det finns ögonkrämer som är 10 ml, definitivt, det räcker jättelänge. En ögonbehandling helt enkelt som kommer plumpa huden och återfukta ordentligt liksom. Skit, kul! Kul med lite hudvård också, jag gillar ju verkligen hudvård också. Så jag tycker det är en bra blandning när man har gjort bra mixar med bra produkter liksom. Det var väl 13 eller? Eller var det 14? Nu ska vi se, där är 15, 24, 20. Nu ska vi se här. Ska jag lite så här. Fuska lite så jag kan få bort lite lådor. 14, yes. Det är dags för 14. Och i lucka nummer 14, man måste alltid dubbelkolla så att det inte är 2, så är det ifrån The Beauty Crop, så har vi fått deras Grow and Groom Brow Gel. Så det är alltså en genomskinlig brow gel som också har castor oil, vitamin E och aloe vera. Och den ser liten ut, men bryngeléer är ofta ganska små. Och kolla på den här lilla, det här är definitivt en full size, kolla på den här lilla lilla spoolin. Fantastiskt. Så jävla bra mix, det är liksom någonting till allting i ansiktet som givetvis inte behövs typ, alltså typ foundation liksom. Åh, 15. I lucka nummer 15 så har vi någonting blue. What are you, sir? Cuticle oil ifrån Secret, fast det är C som havet. Så har vi fått Minerals from the Dead Sea, så har vi fått en Cuticle Oil. Men den här ser jätte rinnig ut. Kul, jag bygger ju naglar som ni vet. Den här stackaren har jag klämt tyvärr. Eller jag bygger inte dem själv, men jag går och får dem byggda. Och då blir mina naglar väldigt torra givetvis. Och älskar Cuticle Oils. Aldrig sett det här märket innan, aldrig sett. Det ser väldigt rinnigt ut, men det ser också ut att vara en perfekt storlek att ha typ i handväskan och så. Så himla bra. 16, då kan vi stoppa in, jag stoppar 23 här, 16, och så stoppar vi in en låda till. Kom igen,
Lucka nummer 16. Ska vi inte få någon ögonskugga eller? I hope we do. Ooh, what is this? Ooh. Ifrån Manna Kadar så har vi fått en Lippy Love Lip Scrub. Som är en lip scrub helt enkelt. Och jag tar inte ut den i plasten ifall jag inte ska behålla den själv. Men det är alltså en lip scrub. Och det är också jättebra. Vi har fått massa läppprodukter och det är klart att vi ska preppa läpparna liksom. Fantastiskt. 17. Oj oj. Nu slängde jag ner dem i golvet. Hoppas inget gick sönder. Sorry. Nej älskling. Vad är du? Jag når det inte. 19. Jag hoppas att jag fick upp alla igen. Jag tror det. 17 är på nu. 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ja. Sorry. I lucka nummer 19. 17 menar jag. Så är det en hand cream ifrån Merci Handy i doften Flower Power. Mm. Wow, vad gott den här luktade. Fantastiskt. Jag älskar handkrämer. Är det någonting som jag tidigare år bara varför så mycket handkräm, så är det ju bland det roligaste jag vet att få nu. Älskar att smörja in kroppen, älskar att smörja in händerna. Älskar det. Doftar jättegott. Jättekul. 18 har vi här. Nu kan vi nästan plocka ner alla. 24 får ligga kvar för den är stor. Ah, det kanske är där ögonskuggorna ligger. Oh! I lucka nummer 18 så har vi fått en full size Cetaphil facial moisturizer. Jag vet att det är väldigt mycket influencers som pratar om Cetaphil. Jag har testat lite. Alltså grejen med Cetaphil tror jag är, det är ganska basic hudvård. Alltså det gör det ska och ingenting mer. Det är liksom, det återfuktar, det rengör etc. Men inte så mycket mer. Och det kanske är fel. Men det är den bilden som jag har utav Cetaphil. Så definitivt en jättetrevlig liten grej i. Speciellt en full size. Så kanonbra. Jag är övertygad om att jättemånga skulle tycka om Cetaphil. Det var 18 ja. Nu är jag på att riva den igen. Ska jag stoppa in den här lite tycker ni? Så ni slipper att se mig panika. I lucka nummer 19. Oh, what did we get? En full size till. En helt vegansk shampoo bar ifrån Naturale Antica. Och så ett ord som jag inte kan. Luktar jättegott. Alltså, jättegott. Det doftar lite citrus. Det doftar lite... jag vet inte. Men det är i alla fall en kaka här i. Den här kommer min syster. Hon pratade om det här en dag. Hur mycket hon ville ha shampoo-kaka. Den här kommer hon få mig. Absolut fantastisk doft. Den är vegansk, 100% naturlig. Den har 30-50 washes. Det är mycket för en liten kaka hörni. Fantastiskt kul. Lucka nummer 20. Och i lucka nummer 20 så är det ifrån Wonder Beauty, som inte är billigt, deras volume och length mascara Mile High Club i full size. Alltså är det någonting som inte är full size i den här? Det är ju löjligt. Jag har inte öppnat en enda kalender hittills i år. Speciellt inte för 1000 spänn som har så mycket full size i. Superkul med en mascara. Mascaror älskar alla. Alla, oh, oh, alla som gillar smink eller alla som sminkar sig, man behöver inte gilla smink nödvändigtvis, använder ju i regel tror jag mascara. Så det är väl en jättebra grej att skicka med i en kalender liksom. I lucka nummer 21 som också är ganska stor. Ifrån Now & Base har vi fått deras Gentle Facial Toner. Den här har jag använt och använt upp en hel stor faktiskt. Jag tycker att det här är en jättetrevlig toner. Väldigt basic men den gör det den ska, den är snäll. Den är ganska återfuktad och man känner sig ganska moist liksom efteråt. Jättetrevlig liten toner. Jag tycker också det får verkligen Glossy Box ett plus för. Att det är en produkt i varje kategori. Det är en rengöring hittills, det är en smörj till kroppen, det är en mascara, en så här. Även om det är några saker som liknar varandra och som kan användas av samma saker, du vet läppprodukter och så, så är det bra val. Jag har öppnat en del kalendrar som har varit typ 6 moisturizers, 7 exfolieringar. Det är liksom så här. Förlåt men kan jag få något annat liksom? Spelar ingen roll hur fina märken det är liksom. Så jättekul. Vi är nere på de 3 sista luckorna. Och de kommer ju säkert bara förvåna oss. I lucka nummer 22 så har vi ifrån Seattle London fått deras Watermelon Burst Hydrating Lip Oil. Så inte ens den här är samma då, utan det här är mer en olja. Den här måste jag testa. Älskar lip oils.
just nu är jag ju väldigt inne då på, som jag pratade i början av videon, på färgade läppbalsam just för att jag är så torr. Så jag älskar lip oils också, jag tycker det är ett jättebra sätt att låsa in fukt också. Jag brukar ta ett läppsyl och sen tar jag lip oilen så att det blir det här glanset och glossy och snyggt. Men jag har ändå gett näring till huden som ligger under och bara kokar i sig. Jättekul! Lucka nummer 23 som också är ganska tung. Där har vi ett nagellack faktiskt. Det väntade jag bara på. Det här är från Nils Ink. Och det är en jättefin mörk färg som heter Victoria. Som definitivt, de är ganska lika de jag har på mig idag faktiskt. Och den är väldigt lik Mademoiselle läppstiftet från Fenty Beauty. Är det nu sista? Jag vill veta vad det är, den här stora. Det är någonting stort och någonting tungt. Det är en palett. Snälla till ögonen, snälla till ögonen. Nej. Vi har fått en full size palett ifrån Iconic London. Jag tror att jag har den här. Jag har den där borta, jag har inte hunnit testa den än. Åh nej, vad vacker. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Den här är inte billig, alltså den här är lätt halva priset för av den här kalendern. Och jävla så fina färger. Ser ni dem ens? Ska jag ta bort det här plastet? Åh jävla vad fin. Oj, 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 oj. Jag vet inte vad jag hade drömt om när det kom till Glossy Box i år. Jag vet inte vad jag tänkte, jag har liksom hunnit glömma alla mina förväntningar. Men det här är långt över mina förväntningar. Den här kalendern måste vara i topp 5. Det är svårt att säga typ topp 3 eller sådär längre, för att det är så många bra kalendrar i år. Men wow vad Glossy Box har steppat upp sitt game, hörni. Helt jävla fantastiskt verkligen. Jag är jätteimponerad. Så jag tycker definitivt att ni ska kika in den här kalendern. Bra blandning mellan smink och hudvård, det är lite hårvård, det är lite, alltså det är jättebra. Jag är jätteimponerad. Någonstans i bilden nu så ser ni en sammanfattning på allting som är i kalendern, hoppas jag. Och jag hoppas att ni är lika imponerade som mig, annars är det bara kanske jag som snackar skit. Men jag är jätteimponerad. Jag tycker ni, lämna en kommentar här nere vad ni tycker. Jag är lite så här blown away just nu, jag vet inte vad jag ska säga. Den är så himla bra, jag var glad från lucka 1 till nu liksom. Fantastisk kalender verkligen. Så himla kul att jag köpte den här, jag är så himla glad att jag köpte den här. Så lämna jättegärna en kommentar här nere som sagt. Prenumerera om du inte redan gör det. Använd min reklamlänk om du ska handla kalendern. Så hjälper ni mig och kanalen oändligt mycket. Tack så mycket för att ni är här och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!